God morgon. God morgon. Hallå, tjena. Tjena. Hallå. Här står du för dig själv. Här står du för dig själv på morgonkvisten. Hur mår du? Hur mår du? Är det bra? Puss. Ska du komma upp och leka? Ska du komma upp och leka? Hej då, säger vi så länge. Vilken fin pyjamas du har förresten. Vilken fin pyjamas du har. Har du pyjamas nu för tiden? Prosit. Har du pyjamas nu för tiden? Får vi se hur din pyjamas ser ut? Får vi se din pyjamas ut? Oj! Nämen! Nämen! Så ser din pyjamas ut. Vilken fin.